Jag eftersträvar inte att bli någon konstnär. Det är inte viktigt för mig alltså. Det är inte... jag ska säga det. Jag överlever ändå. Det handlar om att få liv i en träbit. Tycker jag är fascinerande. Jag tycker liksom att ett litet skärsår i ett ansikte kan ge ett tillräckligt svar på frågor. Man behöver inte säga någonting. Man ser det i figurens utseende. Ansiktet speglar just vad man menar.